Då går vi vidare. Då är vi på punkt 80 som ska behandla motion 141 som finns på sidan 194. Utlåtande från förbundsstyrelsen finns också på 194 och jag lämnar ordet fritt. Ingen talare är anmäld. Är kongressen redo att gå till beslut? Svar ja. Här finns bara förbundsstyrelsens utlåtande över motion 141. Kan det även bli kongressens beslut? Svar ja.